Hur känns en sån här dag när det vräker ner regn och man skimmar? Det är fan toppen dag för skimboard. Det är ju topp dag för skim, precis. Det är det bästa väder man kan få alltså. Ja. Eller blodbadet. Ja. Bloodbath som kallas på engelska. Här har man fått många golden lines. Under. Berätta om din bästa golden line. Alltså, det var så jävla nice. Jag som hoppar på skimmen och som bara rakt fram. Rakt fram. Inget sådär. Som bara sparar. Vad kan du jämföra oss med? Om man jämför med typ skate eller någonting? Alltså, typ El Toro, om man tar det handrailet. Okay. Typ en backside nosebump där. Uh-huh. Eller, ja, typ en jävligt stor våg, typ en 18 meters våg ungefär. Så det är som typ en tsunami våg liksom. Kan du ha hört Loreen-låten? Samma känsla. Okej, okay. That's nice.